Lopp två kommer här och har cirka 100 meter kvar till start. Kvällens andra löpning, snabb mitt i banan. 5 Västerbo Lucky och 4 Biscuit finns där invändigt och tar emot utvändigt 5 Västerbo Lucky. Som pressar till 4 Biscuit en gång till här genom svängen och har ett övertag. Nu leder 5 Västerbo Lucky före 4 Biscuit där invändigt sedan 1 Okira Bo. Sedan är det 6 Ivoryam fram i spåren med 7 Athena Face. Ut från rygg på ledaren då också 4 Biscuit upp till 500 meter. Ledarskifte, vi kommer upp och passerar halvvarvet på en 11,5. Fram då med 7 Athena Face utmanar 4 Biscuit 1500 meter ifrån mål. I andra spår sedan längre ner 6 Ivory Am följd av 3 Sangria Pellini. Sedan sladdar 2 Aperol Brolan är på väg att ansluta till fältet samtidigt som ledande 4 Biscuit är på väg ur svängen följt av 5 Västerbo Lucky. På utsidan 7 Athena Face upp till första kilometern kommer här Thomas Uberg som kollar sig om axeln och kommer upp till 1000 meter på 1.12,2. Bra fart första kilometern. Vi har varvet kvar till mål alldeles strax här för ledande 4 Biscuit som har 7 Athena Face på utsidan. 6 Ivory Am är i andra spår som 2 följt av 3 Sangria Pellini och 2 Aperol Brewline. Sedan har vi invändigt läge för 5 Västerbo Lucky i rygg på ledaren följt av 1 Okira Bo ut på sista bortre långsidan. Vi har där fram i täten 4 Biscuit, längden för utvändiga 7 Athena Face. Från andra par utvändigt då 6 Ivory Am via tredje. Har med sig angrepp 3 Sangria Pellini som är tvåa i tredje spår. Snabbt fram kommer 6 Ivory Am. 1500 meter på en 14,1. Fallet tillbaka gör 7 Athena Face i andra spår samtidigt som 6 Ivory Am är tuff utvändigt om 4 Biscuit. Där bakom smyger 3 Sangria Pellini. Sedan en liten lucka ner till 2 Aperol Brewline som är framme som fjärde. Vi är på väg att lämna den sista svängen. 6 Ivory Am är i andra spår. 4 Biscuit leder till angrepp nu via tredje. 3 Sangria Pellini. I fjärde spår kommer 2 Aperol Brewline. In på upploppet så är det 4 Biscuit som har återtagit kommandot där invändigt utmanas av 3 Sangria Pellini och 2 Aperol Brewline. Invändigt 4 Biscuit. Långt ut så kommer 2 Aperol Brewline. Mycket hastigt den sista biten in mot mål och det blir hot i mål.